Semester Edition! Hej allihopa och välkomna till min semester spel stund. Woohoo! För jag har tagit semester och vilket det finns ju bara ett bra ställe att ta semester och det är ju i spel. Och jag tänkte att jag skulle börja med lite Far Cry semester. Så nu så ska jag ta fram min den här och sen så har jag gjort det i ordning där ska vi se. Tänkte jag om jag kunde träffa den där som jag har där ute. Jag har ju en där. Wow! Hurra! Hipp hipp hurra för mig! Vi ska gå och kolla lite här vad som händer på stranden. Om det är något speciellt här eller någonting. Tror inte det. Nej. Vi tar och kör lite bil då. Det brukar man göra på semestern. Köra bil. Alla som har bil kör bil. Jag har ingen bil men det gör ingenting. Jag kör bra ändå. Ska se om vi hittar lite folk. Jag känner att jag måste berätta att jag har tagit semester. Eller tagit. Jag har fått semester nu. Så nu ska vi se om vi hittar några folk här som vi kan hälsa på. Och berätta. Att jag är på semester det märker man ju. Vänta. Åh, där har vi en. Nu ska vi se. Och där hade vi nog vildsvin eller någonting. Hej! Vet du en sak? Jag har semester! Woohoo! Nu ska vi se om vi hittar något mer kul här. Jag tyckte jag såg några djur här borta som sprang. Men det kanske bara var i syne. Springer här ska vi se. Heja, heja, heja. Nu börjar det bli natt. Det är lite läskigt. Här har vi ett djur tror jag. Är det en blomma? Det var inget kul. Sprang vi från bilen också, det var ju bra. Men det gör ingenting. Vi tycker om att springa. Åh, här nere är en bil. Den kan vi ta, för jag har semester. Då kan man ta bilar sådär bara. Tack. Tack. När man har semester kan man ta bilar. Jag vet att ni som går i skola och så, ni har ingen aning om hur det funkar. Men på semestern, då kan man ta bilar. Och den här bilen har jag nu tagit. Och den är min. Ja, alltså man får liksom en frisedel när det gäller brott och sånt. Man kan göra vad man vill när man har semester. Det är det som är så underbart. Det är därför alla vuxna bara, yay, jag har semester. Det är bara för att de kan göra vad de vill. Ta en bil, dra iväg, panga på folk. Ska vi se? Ser vi någon här kanske? Kommer vi ut här? Haha! Han är så hård så han spottar ut. Hej, vet du vad? Jag har semester. Konstigt att han inte dör. Men man behöver ju honom till ett race. Så det är lite konstigt kanske. Vet du, jag har semester. Semester! Woohoo! Vad tråkigt att det bara var en person här. Hade det varit två så hade man kunnat panga på. Men här är ingenting som går sönder. Förutom taket! Men lampan höll. Helt otroligt. Ja, vi drar vidare. Han vill inte vara med på semesterplanerna. All in light it do. Oh jäklar, oh jäklar. Oh, där var det massa djur. Vi hoppar ur här. Är det någon som har problem? Har ni problem här? Hej, hörru. Jag har semester. Haha! Kom ihåg det när ni har semester när ni är vuxna och fina och starka. Ni kan göra vad ni vill. Semester. Hej då, semester. Va? Okej, man får inte döda oskyldiga. Annars får man göra vad man vill när man har semester. Ja, när man har semester så är det mycket man ska tänka på. Framförallt att köpa fina badkläder som de här hjärtliga badbyxorna, naturligtvis. Och nu är det dags att skaffa armpuffar. Woho! Åh nej, det var massa zombies här. Men oj, det gör ingenting. Vad gör du, tanta? Oj, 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 okej, det var förlåt. Så, tack. Hehehe. Jag har semester, motherfuckers! Ni ska låta mig vara när jag har min semester! Alltså det här är såna här som fortfarande är på jobbet. De ser ut så här. Så här ser de ut som är på jobbet. Och de ringer och stör. Och liksom man ser i ögonen på dem att de bara vill förstöra för oss som har semester. För de vill själva ha semester. Och då ser de ut så här. Och
Då ska jag visa vad man ska göra med de som fortfarande går till sina söliga jobb och känner att de inte har någonting att leva för. Utan bara går som värsta zombiesarna. Ja, och då ska man göra sådär. Så att går ni i affärer och ser massa sådana här, så enkelt bara. Jag har se mäster. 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 Woho! Semester. Semester. Ja, liksom bara förklara för dem. Låt mig vara. Du kan ta hand om ditt, men jag har semester. Och sen kan man ju alltid kasta någonting i huvudet på dem. Då mår de bra, säger du. Då mår de bra. Nej, alltså de mår inte bra. Man själv mår bra. Ah, oj, oj, oj. Om man inte träffar någon som är lite förälskad i en skrev, såklart. Då flytta på det. Nej! Ja, eller vill hålla på och hångla. Försöka skicka på en konvikkontrakt. 4 månader. Nej, gå bort. Jag vill inte ha något. Jag har semester. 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 Så, vi tar en pilbåge här istället. Det känns bra. Så, och så tar vi oss så. Oj, hoppsan så. Så ja. Pilbåge funkar väldigt bra mot de här arbetande sölfockarna. Eller ja, det är inte de som är sölfockar, det är ju jag som är sölfock. Oop! Jag är i semester, ligger och söver hela dagarna. Ligger på stranden, softar. Oj, du var för nära du. Mm. Passa dig, annars skjuter jag dig i njuren, din jävel. Men det är så här de ska tas, jag tänker. Oj, nu var skotten slut. Snor vi en annan. Det är roligt med pilbåge för man kan hålla dem på avstånd liksom. Oj, har vi sönder ute här. Oj, skjuter vi på indianen. Det var inte rasistiskt att skjuta på indianer, för jag kommer hit från USA. Så att jag har inget ont blod med indianer. Jag tycker de är ascoola. Och sen är de semester hela tiden. Bara stå där och säger hoj lolo. Ja, det där kändes ju lite rasistiskt kanske. Men det var inte det. Kom igen. Kom igen nu. Ah, fucker! Semester förstörare! Och duppidupp! Nej. Och duppidupp! Ja, nej, men... Så, vi tar en kniv är alltid bra att ha. Framförallt om man ska... Ja, titta, bra. Nu vill de att jag ska gå någonstans också. Nej, teleabonnemang! Nej, jag vill inte ha din TV! Nej, jag köper inget. Jag ska inte köpa någonting. Oj, nu gick allting sönder här. Åh, det träffar! Åh, jag dog! Nej, det gjorde jag inte. Nu blir det fighting här. Det går lika bra att slåss. Nej, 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 nej. Åh.